Hallå du! Idag så ska vi prata om fonder. Vi tänkte ta upp den här kampen mellan aktiva fonder och passiva fonder. Vilken fond ska du välja för ditt sparande? Jag har tagit hjälp av en gäst som kan det här med fonder och vi kommer bena ut frågan så att du får reda på vad du ska välja för ditt sparande. Och om du inte visste det så heter jag Marcus Lindblad och jag driver Spara Cash. Och Spara Cash är till för dig som vill lära dig spara i aktier, fonder och mycket annat. Så det vi kommer gå igenom det är: vad är en aktiv fond? Vad är en passiv indexfond? Vilka har gått bäst och vilka ska du spara i? Då har vi med oss Johanna här som är gäst. Och vi ska ju prata om aktiva och passiva indexfonder. Men kan inte du presentera dig själv lite grann så att tittarna får veta vem du är? Absolut. Stort tack för att jag får vara med här på din kanal och prata om fonder. Jag jobbar ju då som sparekonom på Fondbolagens förening. Och det är en branschorganisation som helt enkelt verkar för en sund fondbransch i spararnas intresse. Och min roll som sparekonom är att informera och utbilda konsumenter om fonder och fondsparande. Och det gör jag genom att blogga, föreläsa och så försöker jag att presentera intressant fakta kring just sparande och fonder i så många olika kanaler som jag kan. Men Johanna, om du förklarar bara lite kort så här, vad är en aktiv aktiefond? En aktiv aktiefond är en fond där förvaltarna eller förvaltaren är aktiv i urvalet av vilka aktier som ska vara med i fonden. Så det är helt enkelt så att förvaltarna gör sina analyser och de undersöker vilka bolag som de tror mest på och som de tror har bäst potential för att få en hög avkastning framöver, och det är de som de väljer att ha med i fonden. Om vi bara tar ett exempel så kan vi säga att det är en teknikfond som är aktivt förvaltad. Då kommer förvaltaren att försöka hitta de teknikbolagen som de tror mest på och ta in dem i portföljen. Ibland kanske de till och med åker och träffar bolagen för att förstå verksamheten, de pratar med ledningen. Ja, de är helt enkelt aktiva i urvalet av de här fonderna. Och en aktiv fond kostar vanligtvis, men inte alltid, mer än en indexfond eftersom att förvaltarna, de måste ju få betalt för det här arbetet som de gör. Men det är också de aktiva fonderna som kan ge det som kallas för överavkastning. Och det betyder att fonden utvecklas bättre än det jämförelseindex som fonden har. Det innebär alltså att aktiva fonder, de kan vara värda ett högre pris om man hittar en duktig förvaltare som levererar den här överavkastningen. Och den andra fondtypen då, det är då en indexfond som istället följer ett index. Och då kan man undra sig, vad är ett index? Jo, det är någonting som visar värdeutvecklingen för ett sammansatt antal aktier över en specifik tidsperiod. Och en sak som jag verkligen vill poängtera med just indexförvaltning: en indexfond betyder inte med automatik att man har en lägre risk, utan det finns index som har en hög risk och så finns det index som har en lägre risk. Allting beror på vilket index som fonden väljer att följa, för det finns hur många olika index som helst. Och eftersom då att den här fonden väljer att följa ett index och inte gör några aktiva val, då så kan också den här förvaltningsavgiften vara mycket lägre. Men det betyder också då att man som sparare ska förvänta sig en avkastning som är i linje med indexet. Och jag vill också poängtera då att den här avkastningen som redovisas, den redovisas alltid efter avgifter. Så att du som sparare ska inte hålla på och räkna bort någon avgift, utan den visas efter avgift, så det gör att det är väldigt lätt att faktiskt jämföra hur olika fonder har gått. Men om man nu är sparare och funderar, för att man pratar ju ganska mycket om att passiva indexfonder passar de allra flesta och en del andra säger att aktiva aktiefonder är mycket bättre och ger bättre avkastning. Vad ska man välja egentligen? Jag tycker ju inte att det finns en viss typ som är bäst för alla sparare i alla typer av lägen, utan jag tycker att både aktiv förvaltning och indexförvaltning fyller sin funktion. Och när man väljer vilken sparform man själv ska ha, så ska man ha med flera olika faktorer i sin beslutsprocess. Så det går inte att säga att just den här typen passar alla typer av sparare. Sen så passar vissa former väldigt många sparare. Men jag tycker att man ska ta med flera olika kriterier när man väljer vilken fond som man ska ha i sitt sparande. Så om man tittar på statistik och data på de här olika fonderna, vilka är det som har gått bäst?
Om man kollar på, om jag ska säga så här, vi på Fondbolagens förening för ingen sån här statistik själva, men Morningstar har en statistikbank med massa olika statistik där jag har hittat de här siffrorna. Och för kategorin Sverige aktier så visar Morningstar att 42% av de aktiva fonderna slog sitt jämförelseindex under ett år. Och under 10 år så var samma siffra 28%. Så att det är tydligt att det finns aktiva fonder som lyckas slå sitt jämförelseindex över tid. Men det är långt ifrån alla som slår sitt jämförelseindex. Så för vem passar en aktiv aktiefond? Ja, jag tycker att aktiva aktiefonder kan passa någon som är lite mer intresserad i sitt fondsparande och kan tänka sig att vara något mer aktiv än de som vill kanske sätta igång ett månadssparande och sen glömma bort det helt i kanske 20-30 år. För väljer man en aktivt förvaltad fond så tycker jag att det kan vara bra att logga in någon gång ibland och kolla hur den här fonden har utvecklats. Håller du fortfarande med förvaltaren angående förvaltningsfilosofin eller har du ändrat dig och har fonden presterat så som du trodde att den skulle göra? Okej, men passiva indexfonder då? Vem ska spara i en sån? Ja, en passiv indexfond är egentligen en väldigt enkel sparform som passar de flesta. Och om du väljer en indexfond så kan du oftast vara säker på att du inte betalar onödigt höga avgifter. Men du kommer inte heller få en avkastning som är bättre än just det indexet som du har valt att följa. Men här är också viktigt att komma ihåg att alla index är inte samma. Och din fond kommer att utvecklas som det indexet du har valt att följa. Men sen tycker inte jag heller att en förvaltningstyp nödvändigtvis måste passa just en viss typ av investerare. Utan jag tycker att man kan välja både aktiva fonder och passiva fonder i sin portfölj. För jag själv sparar i både aktiva och passiva fonder. Kanske är det så att man tycker att en passiv fond passar för en viss marknad. Medan man vill ha en aktivt förvaltad fond för att komma åt en annan typ av bransch. Sen har jag fått lite tittarfrågor faktiskt. Första frågan är från Jimmy. Vad är syftet med att ha en passivt förvaltad indexfond förutom billigare avgift? Ja, men syftet är att man kan följa ett specifikt index. Så om det är så att man vill ha exponeringen mot just det här index och man inte vill ha några andra avvikelser från det här index så kanske man som sparare tycker det är onödigt att ha en aktivt förvaltad fond som gör lite mer aktiva beslut om man ändå bara är intresserad av att få just den exponeringen som indexet ger en. Karlsson frågar, hur bör en fondportfölj se ut? Ja, det där är en himla svår fråga faktiskt för att fondportföljer kan se väldigt, väldigt olika ut och det finns liksom inget rätt och fel här. Man kan ju ha räntefonder, man kan ha hedgefonder, man kan ha massa olika slags fondtyper. Och om man som sparare ska se vilken fondportfölj man själv ska ha så tycker jag att man när man är ny som sparare ska börja med att kolla på vilken typ av risk man är ute efter och därifrån kolla vilka fondtyper man ska välja och försöka tänka på att få in lite diversifiering och kanske börja med de lite bredare fonderna som oftast investerar i många tusentals bolag. Maskininvesteraren frågar, är det bra att ha bara aktiva fonder med hög risk om man sparar långsiktigt? Ja, det där är en lite klurig fråga för att jag tycker inte att det finns som sagt några rätt och fel när det kommer till sparande. Så om du är bekväm med att du har tagit hög risk och att du har valt aktiva fonder så tycker inte jag att det finns något problem med det. Om du känner dig trygg i det och du tror på dina förvaltare så ser inte jag några problem med det. Och om det är på lång sikt som du säger så kan du ha tid också att göra förändringar i det här sparandet eftersom tiden går och förutsättningarna kanske förändras och du ändrar din filosofi runt ditt sparande. Sen har vi en fråga från Adam Gemsell. Vilken fond bör man satsa på för hyfsat kortsiktigt sparande? Ja, det där är lite svårt med vad man menar med hyfsat kortsiktigt sparande. Det finns ju fondtyper som har lägre risk. Där hamnar ju räntefonderna. Och blandfonder hamnar ju snäppet under rena aktiefonder. Och där brukar man väl ungefär säga som en riktlinje på ett par år när man pratar om räntefonder. Men det finns en risk med räntefonder också. Så det är inte riskfritt att spara i räntefonder. Så det beror helt på vad man känner som sparare, att man är beredd att förlora och vad de här pengarna är tänkta till.
Så om man snackar om ett år så skulle jag nog säga att du behöver inte spara i fonder, utan då kan det gå bra att sätta in det på ett sparkonto. Men annars se över vilka räntefonder som finns, och om du tror att du kan få någon avkastning i det här ränteklimatet som vi har. Och då är det Finansgrabbarna som har ställt en fråga. Och de frågar, hur stor sannolikhet är det att en aktivt förvaltad fond slår index på lång sikt? Ja, det finns ju studier som Morningstar har gjort över hur aktivt förvaltade fonder har gått över tid. Och det som de har funnit är att det beror ganska mycket på vilken kategori de har kollat på. Så det verkar finnas vissa typer av kategorier där aktivt förvaltade fonder har lite mer sannolikhet att slå sitt jämförelseindex. Men jag har inte rena konkreta siffror på vad för sannolikheter finns, utan där tror jag att man som sparare måste ta med sina egna tankar om framtiden och vilka sektorer man tror på eller vilka teman som man tror på, istället för att hoppa på någonting som är trendigt just nu. Tack så mycket Johanna för att du ville vara med och svara på våra frågor kring fonder. Stort tack för att jag fick vara här hos dig och prata om fonder. Tack så mycket Johanna för att du ville vara med och svara på frågor kring fonder. Och jag hoppas att du som tittar har fått svar på dina frågor. Och så hoppas jag att vi ses i nästa video. Ha det gött. Ciao!